Nu är det stor koll. På aspartam? Ja. Nej, jag visste inte att man kan vara allergisk mot det. Det är typ det. Då var det här allt för den där... Välkomna till Proteinbolagets Q&A. Jag är Aran Hafid, Proteinbolagets elitatlet. Och med mig har jag... Jenna Nevrin, som jobbar på Proteinbolaget. I den här videon så har vi frågat er vad för någonting som ni vill... Ja, men vad ni undrar helt enkelt. Om Proteinbolaget eller till någon av oss två. Han är ju lite mer intressant, för han tävlar ju håller på. Jag skulle säga att jag hobbytränar. Det tycker jag inte. Du får mina armar och så små. Ja. Tack! Bam. Vi har samlat ihop en hel del frågor som vi tänkte ta upp i den här videon. Och blir det för långt så får vi göra två delar, helt enkelt. Så att vi kör igång direkt. Första frågan. Föredrar ni BCA eller PVO? Varför? Jag kan börja. BCA eller PVO, varför? Det är två helt olika saker. Jag använder faktiskt båda. PVO är ju prestationshöjande, så att det tar jag innan träning för att vakna till och väcka det centrala nervsystemet. Det innehåller ju mycket koffein som vi alla vet att jag är väldigt beroende av. Perfekt innan passet. Och kreatin och betalanin. Och BCA kör jag också. Det tar jag mellan måltiderna och runt träningen. Just för att inte riskera att tappa muskelmassa eller hålla sig anabol under dagen så att säga. Och återhämta sig. Bra svar. Skönt att du förklarat lite vad man var för jag. Det är bättre att förklara sånt. Jag föredrar faktiskt PVO. Därför att jag tycker att det, alltså det har störst effekt. Man känner ju av det mest liksom. Sen så gillar jag BCA att dricka mer som en... Jag dricker nog mer BCA alltså under min vardag faktiskt. Än just under träningen. Jag tycker att det blir lite så här sliskigt just under träning. Men jag föredrar ändå PVO. Samma här om jag fick välja. Det är mer effekt. Det är just för att det verkligen ger så här, bam. Man känner liksom när... Den kickar in och det gör man inte på BCA på samma sätt liksom. Vad är skillnaden mellan EAA och BCAA? Jag har inte svarat exakt i huvudet, men jag vet att EAA innehåller 7 aminosyror och BCAA innehåller 3 styckna. Sen tycker jag inte att ena är bättre än den andra nödvändigtvis, men det är väl oftast en kostnadsfråga också. EAA brukar ju vara dyrare, men proteinbolaget har ju väldigt bra pris på sin EAA. Ja, det är typ samma pris på det EAA. Är det, ja, precis. EAA, BCAA. Så jag skulle hellre välja EAA just med att det innehåller 7 styckna aminosyror. Ja, och är du ny, alltså jag tänker i gymvärlden och bland kosttillskott, då är det smartare att satsa på EAA. Ja. I och med att alltså, då får du i fler aminosyror, du är säker på att du får i dig. Alltså, det finns ju inte någonting som är, det är inte bevisat vilken som är bäst faktiskt. Men köper man då EAA så är man säker på att man har i alla fall fått i sig lite av alla de här aminosyrorna. Precis. Och det är det jag skulle rekommendera till en nybörjare. Yes. Det är mixade åsikter angående om kolhydrater är optimalt när man önskar att gå ner i vikt. Vissa säger hets att ät så lite som möjligt. Andra säger att det är viktigt för den som samtidigt vill bygga muskler. Vilket är min strävan i alla fall. Så det här är alltså en... Den som har frågat det här är alltså han eller hennes strävan. Så min fråga till er är alltså vad ni tycker och varför, vice versa. Vad gör kolhydrater och hur påverkar det vikt upp och nedgång? Jag kan ju bara säga vad jag själv har upplevt eller vad jag tycker. Men du har ju liksom mer kunskap så att... Ja, alltså det där är ju väldigt, väldigt individuellt och hur snabbt du vill uppnå de resultaten. Det finns väl, du kan ju både köra fett och protein. Där tappar du nog minst, eller där tappar du nog mest vikt i och med att kolhydrater binder ju vätska. Så att det gör ju att du väger mer. Så om du är ute efter att tappa vikt, enbart vikt, då skulle jag nog rekommendera mer fett och protein. Men... Nu står det ju att personen vill bygga muskler också. Så att då skulle jag absolut inte ta bort kolhydraterna. Kolhydrater är ju det som gör att du återhämtar musklerna. Protein är ganska, jag ska inte säga överskattat, men det skiftar inte så mycket. Du har ju, jag brukar köra 2 gram per kilo kroppsvikt protein. Och det är ju då vätska och kolhydrater som musklerna består av mestadels. Så att kolhydrater är väldigt viktigt. Sen beror det såklart på om du ska bygga muskler och gå upp, bulka, eller om du ska ner, då använder jag fortfarande
kolhydrater men olika mängder, så ska du ner, då ligger du fortfarande ett underskott. Mm. Vad tycker du? Nej, jag håller helt med. Alltså jag kan ju bara, som sagt, jag kan ju liksom bara säga vad jag själv har gjort. Och det är ju liksom, jag ångrar ju, kan jag säga så här, för typ 1,5 år sedan så ville jag verkligen gå ner i vikt väldigt mycket. Och jag tog bort i princip alla kolhydraterna liksom. För att jag visste ju inte vad som var bäst för min kropp eller vad som funkade egentligen. Så jag bara okej, men man ska inte äta kolhydrater liksom, tänkte jag. Så jag tog bort i princip allting, åt sallad och kött. Jag gick ju ner i vikt liksom. Men jag tappade ju liksom allt. Alltså jag kunde inte bygga de muskler samtidigt. Jag tappade min rumpa, mina bröst, alltså allting liksom. Och jag byggde ju ingenting. Kroppen är ju samtidigt ganska smart också, så att om du skulle börja, för det här har han skrivit också, om man ska äta så lite som möjligt. Om du börjar äta så lite som möjligt, vad gör du då när din kropp hamnar i en platå? Då har du inga kort att spela längre. För du kan ju inte sänka maten allt för mycket om du redan börjar på 1500 kalorier. Att gå ner i fett, oavsett om du ligger högt kalorimässigt eller lågt, det kommer vara lika jobbigt. Men det du vill se till är att du inte tappar styrka. För jag har dietat på båda sätten. Jag har kört svältdieter och jag har kört högt. Sen är det såklart jobbigt. Man har ju sina dagar där man får sina cravings och man bara skippar dieten. Så rent där spelar det ingen roll, men jag märker ju definitivt att det är större kvalitet på träningen och allmänt välbefinnandet när du ligger högre. Sen sänker du efter behov då. Men vad har varit bäst för dig? Alltså, har det varit lätt att ta bort? Det har varit lätt att ta bort mera fett i så fall. Mera fett, ja. Och högre kolhydrater har jag kört. Det har funkat absolut bäst. Det skulle jag också göra om jag gjorde en diet, alltså för mig nu. Så skulle jag absolut inte, alltså man får ingen energi liksom heller. Nej. Alls. Nej. Överhuvudtaget, så att ja. Kan ni ta in i ett sortiment Tammy Hembrows nylanserade kollektion för Women's Best, som är BCAA Honeydew. Och där är det ju så att vi har faktiskt försökt ta in den, eftersom att vi har fått många frågor om det här. Men de vill sälja den exklusivt i sin egen webbshop. Så att svaret på den frågan är tyvärr nej. Sorry. Sorry. Okej, vad fick er att börja träna? Nu får du börja. Okej. Sorgligt nog så tyckte jag att jag hade gått upp mycket vikt. Och jag hade inte tränat någonting alls. Jag hade gått mycket aktiviteter i, alltså mina, när jag var lite yngre. Men så hade det gått ganska många år utan att jag tränade någonting alls. Och jag tyckte liksom att, fan, nu börjar det sätta sig här på magen. Så ja, så jag började gymma på riktigt för kanske 3-4 år sedan. Ja. Mm. Och det var väl egentligen, det är inte så mycket mer att säga. Jag tyckte helt enkelt att jag hade gått upp i vikt. Ja, vad fick er att börja träna? Ja, det var en bra fråga. Jag måste tänka. Hur länge sedan var du började träna? Jag började träna för 6 år sedan. Mm. Och det var väl en hand, alltså jag har ju kört kampsport och gymnastik sedan jag var liten. Jag också gått på gymnastik. Har du? Ja, visst är det inte. Gör en bakåtvolta. Nej men hallå, vi är faktiskt båda gymnaster, det är lite coolt. Ja, det är faktiskt häftigt. Nej men jag har ju hållit på med gymnastik och kampsport sen jag var liten. Men jag började gymma för 6 år sedan, det var för att jag fick en handledsskada. Så det var så det började för mig. Mm. Så jag har varit ganska aktiv sen jag var liten, men jag hatade faktiskt styrketräning. Jag hade gymkort typ sen jag var 13, men jag gick ju typ en gång varannan vecka. Mm. Men det började seriöst när jag hade skadat handleden från gymnastiken. För att du behövde typ... Jag... Eller så stärk upp det, eller varför? Liksom. Nej, inte för att jag behövde. Jag ville... Det var en sommar, jag skulle bara testa och styrketräna seriöst i en månad. För att jag hade sett en polare i klassen. Han hade blivit riktigt bitig. Så då tänkte jag att jag också ska testa. Du var lite avundsjuk. Jag var lite avundsjuk. Där har vi den riktiga början. Ja, men kanske. Så att, nej, men sen fastnade. Vad motiverar er då? Det är en riktigt, riktigt svår fråga. Alltså... Jag motiveras av att typ se förändring. Exakt, samma. Alltså det är nog bara egentligen det. Ja. Jag motiveras typ när jag ser, eller när man märker någon förändring. Man blir starkare, man typ så här, någon muskel börjar växa. Ja, helt enkelt det. Ja, ja men mest. Det som Jenna säger, det är samma här. Det är inte någon person som motiverar, utan det är sin egna progression. Faktiskt. Ja. Vilka är de nödvändigaste kosttillskotten? Allihopa. Är lika nödvändiga. Ja, de har ju... Men vilka är då alla? Alla, det blir då proteinpulver. Är väldigt nödvändigt för mig. Då jag har dålig aptit, speciellt på off-season när jag inte tävlar. Då är det svårt att få i mig mat.
Så att då kompletterar jag med protein i mina grötmåltider och efter träning. Mm. Jag använder även väldigt mycket vitaminer som är så jäkla bra att GAM har släppt en egen serie nu. Med magnesium, omega 3. In och köp. In och köp. Det är superviktigt. För om inte det funkar, då är det svårt för kroppen att ta upp näring också. Så vitaminer är väldigt underskattat. Och BVO. För att just mentalt kunna ladda till ett gympass också. Sen är inte det nödvändigt rent fysiologiskt. Förutom kreatinet som är i det. Men det är ju lika viktigt att man är med i huvudet också. Mm. Så att då blir det nödvändigt. Ja, faktiskt. Så att det är mina viktigaste. Mm. Så vitaminer, casein, whey, BCA och PVO. Yes. Helt enkelt. Alltså jag skulle väl också säga att det är de nödvändiga. Men alltså alla de här är nödvändiga. Men för mig så använder jag egentligen mest bara faktiskt whey, skulle jag säga, nummer ett. Mm. Nödvändigast. Alltså i allmänhet är du helt ny på styrketräning, börja med whey liksom. För att det är så här, du får med dig mer protein under dagen, det är enkelt att ta, gott liksom. Ja. Whey och sen så, jag tar inte så mycket casein faktiskt. Jag äter väldigt sällan casein. Men jag skulle ändå säga whey, PVO och BCA för mig är de tre viktigast. Gör ni meal preps varje dag? Nej. Nej. Jag borde. Jag med. Alltså, jag väntar ju bara. Det är verkligen, det underlättar verkligen. Nej. Och vi bor faktiskt i Sverige 2018. Varenda pressbyrån har en proteinbar. Varenda pressbyrån har ju fått in salladsbarer till och med. Ja. Där du kan väga kycklingen. De har ju... Ja, quinoa, kolhydratsform. Mm. Kör du fett, ja, men då har de ju avokado. Så att det är inte ett måste. Men när jag är på diet, då meal preppar jag. Men då är inte det varje dag, utan då kör jag söndagar oftast. Och då är det en timmes matlagning. Så varje dag orkar inte jag laga mat. Och off-season, då meal preppar jag inte heller så mycket. Aran, hur ser din diet ut innan tävling och hur länge pågår den? Bra fråga. Det är intressant. Ja. Det är väl olika varje tävling beroende på vilken form jag är i. Men ta din senaste kanske då. Senaste, ja. Då var det en 15 veckors diet. Det var lite för tidigt för jag var i väldigt bra form innan tävlingen. Men tanken där var ju då att jag kör en sakta och stabil diet. Där jag kan ha cheat days en gång i veckan. Faktiskt hela vägen fram till tävling. Hade du en gång i veckan? En gång i veckan. Riktigt, ja, det... Så veckan innan EM och Arnold Classic satt jag och käkade hamburgare och glass. Mm. Så det är så jag gillar att dieta. Vet jag att det är enbart diet i 4 veckor tills jag får fylla på, då blir inte det kul för mig och då orkar inte jag dieta. Så att jag måste personligen ha någonting att se fram emot. Innan tävling. Okej, okay, ja men då är det att jag ligger på ett underskott. Och då är det oftast mycket kolhydrater kör jag. Så jag kör hög kolhydratsdiet. Och då är det väl gröt med protein på morgonen. Och så kör jag cardio en timme, halvtimme innan. Frukosten beror varje dag då eller? Varje dag, ja, yes. Just det. Just för att jag äter så mycket på helgerna när jag får fylla på. Och då är det oftast kyckling och potatis jag använder mig i kolhydratsform. Då potatis är väldigt kalorisnålt, då kan jag äta mer volym så att jag håller mig mätt. Så det är typ det består av. Jenna, har du funderat på att börja tävla och varför inte? Nej, jag har ju funderat på att börja tävla som att alla frågar liksom. För att det är värsta grejen nu. Men jag kommer inte tävla inom en snar framtid. Alltså jag är fortfarande, jag är så ung liksom. Mm. Alltså jag är precis fyllt 20. Du är ju liksom gammal by now. Gubbe. Nej men jag känner så här, jag börjar liksom inte ens med tung styrketräning och att äta tillräckligt. Det har jag inte gjort tillräckligt länge, känner jag. Jag har ätit mycket och tränat hårt i typ bara 1,5 år. Mm. Alltså verkligen ätit vad jag behövt också. Så jag känner att jag inte riktigt byggt det jag har velat än. Jag vill bli liksom lite större och lite grövre innan jag ens sätter mig på en diet och går ner allting liksom. Så att... Inte än helt enkelt, det ska vara kul. Man ska vara redo. Ja, det ska, jag ska verkligen vara redo då. Men jag kanske i så fall om alltså 3 år plus. Skulle jag tävla, då skulle jag ha någon som coach. Ja, det skulle jag. Varför har ni så många ambassadörer och vad är ert mål med det? De flesta företagen har ju ganska många ambassadörer. Och det är inte, alltså, det är inte bara vi liksom som har
en del ambassadörer som promotar oss så, som liksom, ja, vad ska man säga, som sprider vårt varumärke. Så att vi är inte ensamma om att ha många ambassadörer. Sen kanske vi har lite mer än, alltså, snittet. Nu vet jag inte vad du jämför med liksom. Men ja, alltså, vad ska man säga? Vi vill ju ha bra ambassadörer. Och vi tycker att alla ambassadörer vi har nu är bra. Så att då vill vi inte plocka bort någon heller liksom. Nej, men sen tycker vi också att man får ju en större spridning på produkterna faktiskt. Så säg om vi släpper en ny produkt och våra ambassadörer också vill hjälpa oss promota den produkten och lägger ut den i sina sociala medier, då sprids den ganska fort. Men sen är det också väldigt kul. Alltså, sen blir det kul att folk gillar våra produkter. Ja, vi tycker det är jättekul att ha en så här stor liksom, gemenskap. Så att vi ser bara positiva saker med det. Kommer ni att fixa så att man kan beställa från länder som till exempel Finland, Norge? Kommer vi? Alltså, så här, det finns med i vår liksom, plan. Finns med i en framtidsplan. Men det är inget som kommer hända liksom, under en snar framtid. För att det kostar ganska mycket. Och det är ganska stor process helt enkelt. Att sprida sig så. Så det är ingenting som kommer hända de närmaste åren. Tyvärr. Men någon gång i tiden. Så kommer det absolut hända. Vi vill ju, alltså, vi vill ju bredda oss liksom. Men det är ganska... Det är inte så enkelt. Det är inte så enkelt. Det är inte så enkelt, det är ganska dyrt och det tar sin tid. Så att, alltså, från att plantera idén liksom till att man vill bredda sig i Finland och Norge så tar det ganska många år innan det faktiskt kan sättas i verk. Så det kommer hända någon gång, men inte nu. Du får packa resväskan så länge för att få upp produkter. Så får det. Yes. Varför har ni aspartam i era produkter? Det finns ju vissa som inte tål det. Vilket gör det svårt att handla hos er. Alltså så här, produkter är osäkra med olika grejer. Det kommer alltid vara någon som är allergisk mot någonting. Det är liksom vad man än sätar med. Mm. Så alltså, alla personer, det kommer alltid vara någon som inte tål det liksom. Eller inte gillar eller inte tycker det är bra. Nej. Så att vi har valt aspartam helt enkelt för att vi tycker att det smakar bäst. Det är produkterna bäst smak och därför. Yes. Mm. Jag visste inte att man kan vara allergisk mot det. Hälsomässigt så är aspartam ingen fara alls. Nej. Det finns ingen studie som visar att det är farligt. Det finns artiklar och den studien som man gjort är på en råtta. Så man motsvarar den mängden aspartam vi måste trycka just för att få en effekt. Jag tror det var typ så här 20 liter Coca-Cola Zero. Ja. Och det får man inte i sig. Så att, nej. Det är helt ofarligt att köra aspartam. Det har gjort hela... Alla dieter och ja. Det finns ingen studie som är samma. Och även om du inte kör aspartam och är en vanlig person som fikar, kanelbullen du äter och allt annat processerat du äter innehåller dåliga saker ändå. Så det ja, men det är precis faktiskt. Jag förstår inte varför man är så... Alltså varför är man så anti just när det kommer till de här medlen, man ska försöka ändå att göra någonting alltså, hyfsat nyttigt. Mm. Då tänker man inte alltså, allt annat skit man äter liksom. Jämför med det, alltså det är så här, alltså ja. Ja, men det var alla frågor som vi hann med den här gången. Det blev ganska många frågor så att det kommer att bli två delar helt enkelt. Vi ses i del 2. Boom!